Hej och välkomna till den här videon. Idag ska vi göra något jättekul. Vi ska nämligen fixa här inne i badrummet. Och här inne så är det en ny plastmatta och den här lades in innan vi flyttar in. Och det är även nymålat på väggarna. Så temat här inne får liksom matcha resten av rummet. Det får vara lite grått, lite vitt. Jag är egentligen inte ett jättestort fan av grått. Jag vill gärna ha det lite varmare. Men eftersom det är det som liksom är basen här inne så kör jag på det. Badrumsmöblerna som jag köpte, de kommer från Ikea. Jag har en här bredvid mig. Vad fan heter de? Och jag köpte en kommod, en sån som man ställer under vasken. Och ett badrumsskåp från serien Nysjö. Nysjön. En sak att tänka på om ni köper de här är att ni behöver ha verktyg hemma om ni ska kunna sätta ihop dem. Jag tycker det här är helt idiotiskt, för om man köper IKEA-möbler så köper man ju oftast IKEA-möbler för att det ska vara lätt att bygga ihop. Och man förväntar ju sig att man ska kunna bygga ihop möblen med det som kommer med i förpackningen. Men man behövde göra egna hål för att kunna sätta på benen eller ha en ganska kraftfull skruvdragare för att kunna få i skruvarna. Vi hade bara en sån här skruvdragare från IKEA och den klarade inte av det. Och sen så behövde man även borra egna hål i dörrarna för att kunna sätta på knopparna. Jag var väldigt irriterad över detta när jag skulle sätta ihop de här möblerna. För jag hade ju förväntat mig att jag bara skulle kunna sätta ihop det och sen få det fixat på badrummet. Så de här har legat här hemma nu i någon vecka. För att jag inte har haft verktyg, men jag har köpt verktyg nu. Det var bara liksom en sak som jag ville lämna om ni är intresserade av att köpa de här möblerna. Men nu så ska vi bygga ihop det här skåpet, för det har jag inte byggt ihop än. It's so easy to see that you're in love with me. Carve your name next to mine on that. Nu bär vi in skåpet. Det här är inte det lättaste. Det ligger typ 1000 saker och flyttlådor och grejer. Jag fick typ inte ens hit den. Nu ska jag försöka se om jag kan skruva fast den. Jag kan inte skruva fast den där nere, för där går ju ett rör. Så jag ska bara försöka fästa lite där uppe så att den ändå står lite stabilt. Detta är liksom heller inget vårt utrymme, utan detta är bara en toalett. Så här är liksom toalettstol och vask. Så om det är liksom ett badrum med dusch och sånt här, så gör inte hål i väggarna. Nu sitter den ganska stabilt. Ena benet lutar, men det är för att det var extremt svårt att sätta på benet. Jag skojar inte, på bilderna så använder de en fucking skruvmejsel. Alltså den som kan skruva in en skruv i det här tjocka träet med en skruvmejsel. Det vill jag se med mina egna ögon. Alltså kolla mina katter. Sen man ligger där i korgen och så ligger Siri bredvid. Så jävla söta. Jag tror inte det är någon överraskning för någon när jag säger att jag äger väldigt mycket hudvård och andra produkter som förvaras i badrummet. Så nu ska jag försöka sätta in allting här i skåpen och sortera det på ett bra sätt. Jag kan inte sätta på dörren än, för att jag vågar inte sätta på den själv. För jag tror inte jag orkar hålla upp den samtidigt som jag liksom skruvar. Så jag behöver hjälp av Sebbe, han är inte hemma just nu. Så han får hjälpa mig att hålla dörren så att jag kan skruva i skruvarna när han kommer hem. Så under tiden så tycker jag att vi börjar sortera, som jag sa. Sätter in sakerna där jag vill ha dem. Så i kommoden här under
vasken så tänker jag att jag ska ha hudvården som jag använder dagligen. Som min morgonrutin och min kvällsrutin och sen liksom, ja, ansiktsmasker och sånt här som jag använder. Så jag tänker, sånt som jag använder liksom hela tiden vill jag ha i en sån här låda så att jag kan plocka upp den, sätta den på sidan så att jag lättare kan ta sakerna så jag inte behöver böja mig ner hela tiden. För jag vet att jag kommer tycka det är jobbigt och sen så kommer bara alla sakerna stå här huller om buller. Så rengöringarna som jag använder dagligen, de får jag åka i. Även mina toners. Sen lite serum och sånt som jag använder just nu. Alla grejer som jag har använder jag ju inte hela tiden. Så det som liksom är aktuellt för stunden, det får vara i denna lådan. Lite ansiktskräm. SPF till läpparna. Så här punktbehandling. Jag tycker inte riktigt om någon av dem. Men så kan det vara. Så har vi en liten låda här med det som jag vet att jag kommer använda varje dag. What the fuck. Oh. Dra inte båda dörrarna för det ramlar skitet. Behöver inte ha den fula sidan. Så, den står skitbra där. Sen här i det stora skåpet så tänker jag mer typ hårprodukter. Det är inte så, jag använder liksom inte det dagligen. Så typ så här torrschampo och hårolja kan väl få lov att stå här. Sen så tänker jag även så här hudkräm, brun utan sol. Det får också stå i det här skåpet. I won't lie to you again. I know it drove us apart. Nu är faktiskt allting på plats i skåpen. Dock så behöver jag köpa några andra lådor till det här höga skåpet. För det får inte riktigt plats så som jag skulle vilja ha det. Nu ska vi faktiskt ta och dekorera här inne. Här är ju väldigt vitt och sterilt och inte jättekul. Alla grejer som jag använder är faktiskt saker som jag kommer återanvända. Inredningsdetaljer och sånt här som vi liksom har haft i alla andra lägenheter som vi har bott i. Man behöver faktiskt inte köpa nya grejer så fort man gör om, utan många grejer som man redan har som man kanske tycker är lite tråkiga. Om man flyttar på dem, ställer dem på ett annat ställe. Det behöver liksom inte vara långt. Men man ändrar om lite, kanske sätter in någon annan sak som har haft i något annat rum. Ändrar om lite så ser det nytt ut. De här gamla grejerna som man kanske egentligen är trött på kan få ett nytt liv. Och det funkar hur bra som helst och fortfarande ha kvar dem och använda dem. Så jag har samlat ihop en hel låda med grejer som jag tänker att jag ska använda här inne när jag dekorerar. Så det första jag kommer göra faktiskt, det är att jag kommer ta tvålen som vi har. Jag tycker inte om de här förpackningarna, de är ganska fula. Särskilt också när man har olika färg på tvålen. I do not like, no. Så vi har en sån här tvålpump, den här är från GKs, köpt för 5 år sedan typ. Den har till och med gått sönder här. Men jag ska skölja av den här lite och så ska jag hälla över tvålen i den här, för jag tycker den här ser mycket trevligare ut. Jag har faktiskt köpt en sak. Och det var de här doftpinnarna. Jag köpte dem på Kicks. Så att det luktar gott här inne. Den här väggen ser lite tråkig ut. Som jag sa innan, det är väldigt mycket vitt. Så jag tänker att jag ska sätta upp 2 tavlor. De här 2 har jag. Så får jag ändå in lite så här värme. Med de här beige bilderna. Helvete vad dammig. Jag har ingen hammare för den ligger kvar i vår gamla lägenhet. Så jag bara använder den här. Nope.
Nej men kolla. Det ser ju genast så mycket trevligare ut. På golvet så ska jag placera den här mattan. Den här har vi haft i badrum innan. Den är faktiskt väldigt fin den här. Det var ett väldigt bra köp den här mattan faktiskt. Sitter jag här igen som jag gjorde i början. Men det känns som det är typ ett nytt badrum. Jag är verkligen jättenöjd med hur det blir. Det känns mer ombonat, lite mer piffigt och liksom inte så stort och öppet och tråkigt. Ajsa. Live free, speak your peace. Stay humble in these streets, yeah. In these streets. Det var faktiskt allt för den här inredningsvloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på min kanal för fler videos. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video på min kanal. Subway stations with the maps in the cars. Summer cookouts, uncle got the sandals on. Statue of Liberty, we holding up the torch. If they ask where I'm from, tell them this is new.